Välkommen till Framgångspodden live, Rasmus Törnblom, ordförande i MUF, och Filip Bodström, ordförande i SSU. Varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Hur mår ni? Mår bra. Ja, härligt. Mår bra än så länge. Det är andra dagen i veckan, så att det är första riktiga dagen där det händer mycket saker, så det är jättekul. Ja. En sak jag tänkte på, att förra året när du var i Almedalen här så hoppade du runt på ett par kryckor. Hur i ditt ben har det återhämtat sig? Benet har återhämtat sig, men jag kan rekommendera ingen att hoppa runt på kryckor i Visby. Kullerstenen är inte så vänlig mot de här kryckorna och det var inte så roligt. Så det är bättre i år. Ja, jag förstår. Och du, jag var faktiskt, innan jag kom hit så var jag i dina trakter lite grann. Min flickvän kommer från Åmål, så jag var i Dalsland, Värmland. Mm. Och du kommer från Filipstad. Stämmer. Vad är Filipstad känt för? Ja, utifrån ett industriperspektiv så är vi ju känt för fredagsmyset. Det är vi som producerar OLV-chipsen. Men också den mer nyttiga tillskottet på frukostbordet, Vasabröd, Vasaknäcke. Så att, jag är en stolt industritradition där jag kommer ifrån. Så det är OLV med Vasaknäcke, det är ju perfekt match. Perfekt match. Men så behövs ju inte. Definitivt inte. Jag tänkte på, ni har ju debatterat en del emot varandra och är helt fantastiska båda två. Och jag tänkte börja med att ni ska få berätta kanske den finaste egenskapen om varandra som ni har uppmärksammat. Så om vi skulle börja med dig, vad är den finaste egenskapen med Filip du har sett? Den finaste, men som, när man är politiskt engagerad så uppskattar man ju när någon är retoriskt ärlig, och det tycker jag Filip faktiskt väldigt ofta är. Kanske oftare än vad jag är, men det betyder inte att jag är en sämre debattör eller någonting. Utan bara att Filip har nog lite närmare till sanningen ibland, och då är inte sanningen i att han har rätt, utan snarare i regeringens politik. Jag förstår. Ja, och Rasmus måste jag säga, utöver att han på ett personligt plan är väldigt rolig och trevlig att hänga med mellan debatterna, så måste jag säga det att han kanske är den MUF-ordförande på, inte vet jag, hur lång tid som helst som har kommit ut i media och syns och hörs. Slår åt alla möjliga håll och är inte rädd för att ta konflikt, och det tycker jag hedrar honom. Ja, det är härligt att höra. Och imorgon avgörs ju också industrikampen. Hur, om vi skulle börja med dig Rasmus, hur har du förberett dig för att vinna nationens och folkets röster? Det här är ju en väldigt viktig tävling. Det handlar ju om vilket ungdomsförbund som har bäst idéer för den svenska industrin. Och någonstans så är det ju industrin som ger förutsättningarna för landet att bygga tillväxt och välfärd och välstånd. Så jag har faktiskt skrivit mitt tal redan. Jag har övat på det och förberett mig. Och sen så har jag googlat och Wikipediat mycket om industrin, för vi ska köra en sån här frågesport också. Så jag hoppas quiz, att jag är påläst, hoppas jag. Är du nervös? Självklart, man är alltid nervös inför såna här stora grejer. Ja, men nu kan du stå i alla fall. Ja, nu kan jag stå. Jag vet inte om det är bättre. Ja. Jag ska erkänna att vi inte riktigt är klara med mitt tal. Vi håller på att slipa på de sista detaljerna. Men jag känner mig väldigt trygg med att vi har ett bra och klatschigt budskap och bra innehåll. Och det känns väldigt kul att få komma tillbaka hit. För SSU vann ju förra årets kamp mot MUF. Och jag hoppas såklart att vi ska kunna göra det i år igen. Det känns verkligen som att industrin är tillbaka i politikens finrum efter 8 år av borgerlig karantän. Och jag hoppas att det också kommer märkas i mitt tal imorgon. Spännande. Är du nervös? Jag är väldigt, väldigt laddad och taggad. Förhoppningsvis inte för taggad, för det brukar heller inte bli bra när man ska hålla tal. Ja, jag förstår. Hur gör ni för att förbereda ett tal? Om du går upp där, har du någon speciell ritual du gör eller någonting för att känna dig bekväm? Nej, jag brukar försöka fokusera, ta djupa andetag och tänka att nu jäklar kör vi. Det brukar bli... Man ska känna liten dos av nervositet, för då fokuserar man. Men jag tycker också att det är väldigt kul att stå på scen inför människor och hålla tal. Och jag tror väldigt starkt på mitt budskap, och det gör mig trygg. Kul. Hur förbereder du dig inför? Jag försöker visualisera att jag håller talet och ser att jag håller det framför mig. Och så har jag ofta funderat mycket över vilka delar i talet är de mest centrala. Vad är det jag ska, var ska jag hämta in mina poänger? För väldigt mycket är ju... Alltså transportsträckorna i talet kan man ju hantera lite hur som. Men när man vet att nu kommer man en poäng och har man då visualiserat det, så vet man när man ska göra det. Mm, härligt. Om man går till den här första frågan då. Hur ska framtidens industri se ut? Och kan man börja med det? Ja, jag tror att industrin i stort, man behöver ta sig mer tillbaka till back to basic. Svensk industri har länge byggt Sverige väldigt starkt. Och förutsättningarna för att bygga en stark industri har varit...
frihandel, fri konkurrens, låga skatter och ett bra företagsklimat. Och det behöver vi komma tillbaka till, för just nu så lovordas protektionism, skattehöjningar, och man är försiktig inför att faktiskt se till exempel digitaliseringen och startupsen på det sätt som man borde se dem, det vill säga som att det är samma typ av blod och svett och tårar och idéer som skapade Electrolux och SKF som idag driver fram Spotify och Klarna och många andra företag. Och då måste man bejaka även deras förutsättningar att gå från Älmhult till världen som IKEA till exempel. Mm. Ja. Today. Nej, men först måste vi väl konstatera att svensk industri inte är basically gone som den förra alliansregeringen konstaterade under 8 år. Vi har haft en situation då industrin har blivit svartmålad under väldigt lång tid. Nu har vi en näringsminister som i likhet med konkurrenterna i Tyskland, i USA och i Storbritannien tar fram en ny industrialiseringsstrategi tillsammans med näringslivet, med industrin, för att se till hur skapa goda förutsättningar framåt. Där väldigt många delar handlar om hur man kan tillgodogöra sig digitalisering och den utmaningen, men också möjligheten som den för med sig. Jag tror också att det är viktigt att man pratar om öppenhet mot omvärlden, hur man gör det lättare för människor att kunna komma hit och arbeta och bidra med nya idéer, hur man ser till att välfärden får en viktigare roll, eftersom vi vet att välfärden och industrin är ömsesidigt beroende av varandra. Och jag tror också att omställningsförmågan blir allt viktigare. Hur ser man till att unga människor som idag går in i industrin får möjlighet att ställa om för de framtidens jobb som växer fram i industrin? Så att det finns ett kluster med saker som jag tror är väldigt viktigt. Mm. Och hoppar vi över lite grann till skolan, som jag själv tycker är en väldigt intressant fråga. Och det är mycket kopplat till också min egen del, att mycket av de sakerna som jag har störst användning idag har jag inte alls lärt mig i skolan. Det är väldigt mycket kopplat till sälj och kommunikation, det är sociala medier, det är IT, det är entreprenörskap. Vi har lärare som är väldigt svåra att rekrytera in och de vill inte stanna kvar. Jag bytte själv liksom till, jag hade 11 svenska lärare under min tid och nu är det säkert ännu värre idag. Hur ska man lösa så att man får en bättre skola i Sverige? Jag tror det finns en rad saker man kan lyfta upp, men om man ska fokusera framförallt på liksom ett industrialiserings- eller företagande perspektiv, så tror jag att dels tycker jag att man borde ha praktik på alla gymnasieprogram. Och man borde också kunna ha sån här ung företagsamhet på alla program. Det borde erbjudas på alla program. Idag är det för många lika självklart som att bli arbetstagare att man också blir kanske arbetsgivare i form av en egen företagare. Och då måste skolan förbereda på detta. Jag tycker också att man borde införa programmering i flera ämnen i skolan så att man lär sig jobba med datorer på ett sätt som man idag inte lär ut. Om man har sy och träslöjd så är det konstigt att man inte har programmering i skolan i Sverige 2016. Det tror jag är ett antal saker. Sen behöver man också titta på hur lärarna kan bli bättre. Och då kanske framförallt titta i perspektivet av att det finns ganska många personer som skulle kunna lära ut. Framförallt inom ämnen som handlar om företagande, entreprenörskap, retorik, kommunikation med mera. Som kanske inte i huvudsak är utbildade lärare, men som har en lång gedigen arbetslivserfarenhet. Och som mycket väl skulle kunna undervisa i de ämnena. Och de måste man kunna attrahera till den svenska skolan för att på allvar kunna göra skolan konkurrenskraftig. Vad tycker du är fel idag? Idag tycker jag att man är alldeles för försiktig inför att möta de nya utmaningarna. Man ser till exempel, det med programmering är en sak som jag vet att de politiska partierna pratat om länge. Moderaterna pratade om det jättelänge, men det sker liksom inte i skolan. Och snart så blir det så här, det kanske är så att när vi väl inför programmering så är det på väg att nästa typ av träslöjd, för att det har kommit någonting ännu nyare. Nu raljerar jag lite, men man måste anamma förändringen snabbare och kunna snabbare klara av att se till att skolan faktiskt möter den arbetsmarknad och det yrkesliv som kommer efter skolan. Okej. Och då hoppar vi över till Filip. Mm. Nej, men jag måste säga att jag delar faktiskt flera av de saker och punkter som Rasmus lyfter upp. Men om man tar skolan utifrån ett strukturellt perspektiv, så tror jag att det absolut viktigaste vi kan göra det är att skapa jämlika förutsättningar för varenda unge som går i svensk skola. Därför vi vet av forskning och erfarenhet att jämlika samhällen är konkurrenskraftiga samhällen. I jämlika samhällen med trygghet vågar människor ta risker, vågar tänka kreativt, vågar prova nya saker. Och är det någonting som svensk industri och svensk konkurrenskraft behöver i framtiden, så är det modiga individer som både kan arbeta i industrin men också våga testa nya idéer, varor och tjänster. Så att skapa ett system med ökad jämlikhet i svensk skola där alla elever får möjlighet att nå sin fulla potential är viktigt. En stor sak som drabbade svensk industri skulle jag vilja säga under de senaste 8 åren, det var ju när Jan Björklund såg till att kraftigt försämra drivkrafterna för industriprogrammen genom att ta bort högskolebehörigheten. Vi såg ju kraftigt då söktrycket på de här utbildningarna kraftigt
kraftigt minskade. Det ska vi se till att rätta till, men det var en av de enskilt viktigaste åtgärderna som den förra regeringen genomförde, som industrin också varit kritiska till, eftersom att det har försvårat för unga människor att söka med utbildningar och därigenom också försvårat för företagen att långsiktigt kunna säkra sin rekrytering. Mm. Det här var ju ett sånt här tillfälle där Filip faktiskt var lite oärlig i sin retorik. Den här regeringen har ju inte gjort några seriösa eller stora satsningar på yrkesprogrammet av något slag alls. Och den förändringen som gjordes av yrkesprogrammen syftade ju framförallt till att se till att man får mer yrkesutbildning. Det vill säga man blir mer förberedd för att faktiskt kunna komma ut i arbetslivet. Sen är vi alldeles för få sökande. Och då måste man titta på hur man kan göra yrkesprogrammet mer attraktivt. Men vägen framåt är inte att gå tillbaka till det dåliga yrkesprogram vi hade innan Alliansens reformer. Vägen framåt är ju så till att vi får upp söktrycket och attraktiviteten igen för de här industriutbildningarna som kraftigt sjönk efter de åtgärder som den förra alliansregeringen med Jan Björklund i spetsen införde. Mm. Och då hoppar vi över till nästa fråga, och det är inriktad på bostadsbristen. Och den är också extremt stor. Och ökar väldigt mycket också. Vi har bolag som Spotify, vi har Klarna som säger att de ska flytta jobb utomlands. Vi har en mängd unga som har säkerligen tappat tilltron på att de ska kunna få till någon egen bostad i Sverige. Och det är också jättestor skillnad från när jag var yngre, att nu är det x antal miljoner som måste ut och de måste lägga mer pengar och sådär på alla sätt liksom. Så att vad ser ni som en lösning på en femårsplan? För jag tror inte att dagens ungdomar är intresserade av vad som händer om 30 år liksom. Man ska bygga upp. Liksom. Så att en femårsplan, vad ser ni? Då skulle kunna börja. Mm. Nej, men jag tror att det är en bred palett av åtgärder som krävs. Och det handlar delvis om att se till att såklart att det byggs mer. Att både marknaden får billigare och bättre förutsättningar att kunna bygga billigt så unga har råd att efterfråga. Men också att vi från samhällets sida, från statens håll, går in med nödvändiga subventioner och åtgärder så att vi också kan bygga. Jag tror att det här är någonting som både marknaden och samhället gemensamt behöver ta tag i för att det ska få rejäl effekt och för att det ska kunna få upp byggtakten. Vi vet ju att takten och bostadsbeståndet är direkt avgörande för förmågan att komma in på arbetsmarknaden, komma in på de utbildningar som erbjuds och därigenom också kunna bidra till svensk tillväxt och välstånd. Mm. Till att börja med så är det är extremt allvarliga signaler som skickas från både Klarna och Spotify. Här har vi två företag som går från Sverige till världen och väldigt fort så skickar de signaler om att nej, men vi ser inte att Sverige är platsen för oss att fortsätta växa på, kopplat till bland annat bostadsmarknaden. Och jag tycker man kan lite grann enkelt säga att de stora problemen på bostadsmarknaden är faktiskt orsakade av politiker och kanske framförallt bostadsministrar som möjligtvis har velat väl, men allt för ofta har lagt för mycket regleringar, för mycket hinder, skapat för många problem. Jag tycker att det finns tre ganska enkla konstateranden att göra. Det första är att om man måste liksom se till att det befintliga utbudet blir mer tillgängligt. Vill någon hyra, låt henne i sådana fall hyra. Och låt den som hyr ut komma överens med den som hyr om villkoren för det. Det andra är, vill någon bygga, låt denne bygga. I Sverige så har vi de längsta byggtiderna och bland de högsta kostnaderna i Europa när det kommer till att bygga nya bostäder. Och det beror på att politiker vill vara med och tycka till. Det beror på att grannar ska med och tycka till, att saker ska överklagas, att man ska ha massa särregler i 290 kommuner kring hur saker och ting ska vara. Och då är det klart att det tar lång tid. Om man istället sa, den som har en bit mark och vill bygga på den, låt henne bygga på den. Det tror jag är vägen framåt för att snabbare få upp bostadsproduktionen. Och för det tredje, vi behöver över tid röra oss mot att få mer marknad på bostadsmarknaden. För det bostadsmarknaden idag saknar är bostäder och marknad. Man borde införa till exempel fri hyressättning vid nyproduktion. Det skulle, när man väl börjar bygga, få fart även på rörligheten på hyresmarknaden. Mm. Ja, vi ser ju att den typen av politik som Rasmus avslutade med att föreslå inte fungerar. I våra grannländer, Norge och Finland, har man ju infört marknadshyror och har inte alls fått den effekten. Däremot så finns det väldigt stor risk att man får en social utslagning i våra bostadsområden. Jag har väldigt svårt att se hur det kommer gynna industrin. Men det är alldeles uppenbart att vi blir fler aktörer som kan bättra på konkurrensen. Jag tror att politiken kan spela en stor roll. Och nu har vi en regering som i 22 punkter vill se över hur man kan ta bort onödigt regelkrångel, hur man kan använda markpolitiken bättre, hur man kan se till att samhällsintresset står över egenintresset i den meningen att man inte ska kunna överklaga in i absurdum. Och jag tror att jag och Rasmus på flera punkter håller med varandra, inte minst när det kommer till att man kan ta bort onödiga krångel, där vi skulle kunna komma gå fram gemensamt för att se till att få en bättre och mer aktiv bostadspolitik. Jag tror att det är nog få uttryck som är så tydliga i att man faktiskt inte kommer in på bostadsmarknaden som det som vår ungdomsgeneration ger när man
i både min och Philips ålder funderar på att man hade velat börja plugga, man hade velat börja jobba, men man kanske behöver tacka nej till studier eller arbete eller under flera veckor eller flera månader bo på kompisars soffor eller hyra väldigt dyra svartkontrakt. Den sociala utslagningen är i Sverige idag, och den måste man adressera i Sverige idag, och då går det inte att säga att det fungerar och jämföra med våra andra länder när vi faktiskt har en social utslagning av en hel ungdomsgeneration i Sverige idag. Det är bostadsbrist i 240 av Sveriges kommuner. Det är klart att det är svårt för unga i sådana fall att bli självständiga, kunna flytta hemifrån, och då krävs det att man nu får fart på bostadsbyggandet. Det är bara svårt att se hur unga skulle kunna flytta hemifrån med ett marknadssystem där hyrorna kraftigt skulle öka. Och det är redan svårt idag, det vill säga det byggs lägenheter i Sverige idag. Det byggs fler lägenheter än byggs på över 20 år. Men problemet är att många av de lägenheter som byggs inte kan efterfrågas av unga idag. Och vill man dessutom då gå in att sänka människors löner och samtidigt höja hyrorna, då blir det en svår ekvation för unga. Nu skarvar du på sanningen, Filip. Det som det här handlar om är ju i huvudsak att problemet på svensk bostadsmarknad är att det är dyrt att flytta och billigt att bo. Och vill man ha en rörlighet i det befintliga beståndet, då måste man underlätta för den rörligheten. Det måste alltså vara lite dyrare att bo möjligtvis, men framförallt billigare att kunna flytta. Idag stannar människor kvar när man blir äldre och pensionär och barn, stannar man kvar i stora villor och i stora lägenheter istället för att flytta därifrån. Därför är det dyrt att flytta. Genom att tillåta fri hyressättning i nyproduktion skulle man kunna öka hyresbeståndet och därmed också öka rörligheten på bostadsmarknaden, så att unga människor kan flytta in i billigare men också äldre lägenheter. Det går inte att lösa vår ungdomsgenerations bostadsutmaning genom att bygga nya bostäder för oss, utan man måste i huvudsak bygga nya bostäder för att de ska flytta ur sina gamla bostäder. Yes, vi hoppar vidare till nästa fråga. Och det är med migration och flyktingpolitiken som är extremt omtalad. Och där har vi verkligen haft stora utmaningar. Hur ser ni att den ska hantera framledes, och vad tycker ni är det de felen som har gjorts hittills? Alltså de primära felen som har gjorts, det här ska man ha gjort annorlunda, och hur ska man hantera den framledes? Och vi kan börja med dig, Rasmus. Jag tror ju att Sverige är ett land som mår bra av öppenhet, mår bra av globalisering. Jag tycker att Sverige ska vara ett land som människor kan komma till undan krig och förföljelse. Men också för att man är kär i någon här eller för att man vill arbeta här. Eller studera. Det finns många anledningar till att jag vill komma till Sverige. Men den förda migrationspolitiken, som den som fördes fram till hösten 2015, det var en migrationspolitik som utgick från att ett EU-system skulle fungera, som sedan visade sig inte fungera. När flyktingströmmarna, många människor flydde, när många människor kom till Sverige och till Europa, så krävde det också att man gjorde stora politiska reformer för att kunna få det systemet att fungera. De reformerna uteblev, och än så länge har ingen rörelse för att få de reformerna på plats kommit till. Och om man på allvar vill röra sig tillbaka i en riktning, eller inte tillbaka men röra sig framåt i en riktning mot mer av öppenhet, mer av rörlighet, då krävs det att man dels börjar med att säkerställa att den inre rörligheten inom Europa fungerar. Den är nu utsatt, och det är någonting som både jag och Filip och många andra länge har kämpat för, att man inom Europa ska kunna jobba, flytta, studera utan att visa pass, utan hinder. Det börjar nu allt mer komma tillbaka. Det behöver man trycka tillbaka. Man behöver återskapa den fria rörligheten i Europa. Europa behöver också ta ett samlat grepp, tror jag, kring flyktingsituationen. Man borde ta fram en europeisk gemensam kvot för flyktingmottagandet. Och avslutningsvis så måste man framförallt också i Sverige börja inleda det reformarbete som krävs av att få fart på arbets- och bostadsmarknaden med reformer som innebär att människor kan gå från utanförskap till arbete. Just nu säger regeringens prognoser att de nyanlända som kom till Sverige förra och förra året, för de väntar upp till 10-15 år av utanförskap innan man får första jobbet, egen försörjning, klarar av att liksom bli självständig. Och det funkar inte. Det är klart att det blir spänningar och att det blir segregation i samhällen där människor aldrig får möjlighet att ta foten på arbetsmarknaden. Många av de som kommer är i min och Filips ålder. Och om jag och Filip nu har sysselsättning, men det kommer människor i vår ålder till Sverige nu, och sen är deras vetskap att jag kommer nog sätta min fot på arbetsmarknaden lagom till att jag och Filip får någon form av 40-årskris. Då är det klart att det är något som är uppenbart fel på den svenska arbetsmarknaden, på den svenska bostadsmarknaden och i integrationen. Och det måste man med kraft adressera för att Sverige på allvar ska kunna må bra av öppenhet och globalisering. Yeah. Nej, men jag delar mycket återigen av det som Rasmus säger. Vi har precis som Rasmus sa delat kritiken mot den
flyktingöverenskommelse som regeringen och allianspartierna kom överens om i höstas, som i flera drag faktiskt försämrar möjligheterna för etablering och därigenom möjligheterna för arbete och för industrin att kunna rekrytera på lång sikt. Jag tror att utöver det som Rasmus sagt, det är viktigt just att ha ett tydligt etableringsfokus. Fokusera på de sakerna som faktiskt gör att människor kan komma in i samhället, lära sig språket, tillgodogöra sig eller validera sin utbildning, bygga på sin utbildning om det krävs, se till att man kommer in på bostadsmarknaden och kan bidra i samhället. Det gör regeringen en hel del saker. Mer behöver komma till. Jag tror att om man ska koppla an den här frågan till vad industrin kan göra, så skulle jag gärna se att industrin och politiken, parterna och regeringen hittar någon form av trepartssamtal för att diskutera hur kan industrin faktiskt bidra till att människor som kommer hit som kanske har grundläggande utbildning eller utbildning som man kan validera lättare ska kunna komma in på arbetsmarknaden. Jag tror att industrin har en väldigt stor roll att spela. Jag tror att industrin har väldigt mycket kunskap att bidra med. Och vi har ju tidigare sett hur industrin faktiskt har kunnat vara en brobryggare för människor som kommer till Sverige för att faktiskt kunna komma in i samhället och bidra till vårt gemensamma. Så jag tror att fokus på etablering, arbetsmarknads, bostadspolitik, utbildningspolitik, men också en mycket tätare diskussion tillsammans med industrin hur man gemensamt kan skapa förutsättningar för nyanlända att komma in i samhället. För det måste ju någonstans vara målet. Mm. Härligt. Och så fan vad ni är duktiga på att prata alltså. Det är därför ni är här. Jajamensan. Är ni nöjda? Är ni stolta? Är ni glada? Vi är... Tårar i munnen. Stolt men inte nöjd. Stolt men inte nöjd. Men det känns som att så kommer det nog vara ett bra tag till. Ja, härligt. Men stort tack Rasmus Törnblom och... Stort tack Rasmus Törnblom tack så och Filip Botström för att ni kom hit och gästade Framgångspodden live. Tack så mycket. Tack, tack.